Fyra familjer befinner sig vid fyra olika vägskäl i livet, varav ett är det slutgiltiga. Och så är det en som är nära döden också. För sista gången handlade om livets årstider om en halvtimme. Och det kommer handla mer om döden ikväll. Solja har nämligen mist sin man. Nu ska hon ta farväl på ett udda sätt, minst sagt. Dansk novellfilm 22:25. Närmast här i tvåan, nyheter och nyhetsfördjupning i Aktuellt. Det här är Aktuellt ikväll.